Testing, testing. Kan det vara så att mikrofonen funkar? Ja. Välkomna till den här lektionen som handlar om processer. För processer är en av de viktigaste sakerna i ett operativsystem. Det är ingenting som finns i hårdvaran. Hårdvaran har processorn som kan köra instruktioner, men den bara kör och kör och vet inget om någon process. Och processerna är heller ingenting som man kan göra i användarprogram, utan det är en sak som helt hör till operativsystemet, att skapa och hantera processer. Vi kommer senare att prata om trådar också, men vad är då en process? Ja, vi har ju sagt tidigare att en process är ett program som är igång och kör. Om jag har ett program så kan det vara en fil som ligger på disken och det är som vilka andra data som helst, tills operativsystemet kör igång programmet. Normalt så är det användaren som sitter vid datorn som startar processen genom att skriva ett kommando eller klicka någonting. Och en process kan starta en annan process, det vill säga ett program kan starta ett annat program. Men det som händer är att den här filen som ligger på disken, eller SSD:n, och innehåller körbara instruktioner laddas in i minne. Operativsystemet ser till att det finns lagom mycket minne tillgängligt. Det kan vara virtuellt minne eller fysiskt minne. Och sen så körs processen igång genom att processorn får börja köra de där instruktionerna. Och ett program som jag har på datorn kan finnas i form av flera processer samtidigt. Tänk till exempel på kommandoskalet som vi har pratat om. Kommandotolken eller shellen på ett Unix-system. Ja, i varje fönster som jag har uppe och kan ge kommando så har jag en instans av programmet körande. Det vill säga en process per fönster. Och andra kombinationer, till exempel kör jag någonting i bakgrunden i skalet, ja då är det ju en process som kör. Och sen kan jag starta flera sådana processer. Ja, flera processer av samma program. Här dök det upp en whiteboard och nu ska jag rita lite grann här. Nämligen minnesinnehållet för en process. Jag nämnde att det kan vara både virtuellt minne eller riktigt fysiskt minne. Men i vilket fall som helst så har man ett antal minnesadresser som hör till processen. Och ritar jag upp någonting så här, minnesrymd. Så om det här är adress 0 och så kan det här vara adress, ja, beroende på hur många bitars adresser man använder. Är det en 32-bitars dator med 32-bitars adresser så har jag ju bara drygt 4 miljarder möjliga minnesadresser. Är det ett 64-bitars system så är det många fler. Är det ett 16-bitars system som kanske någon inbyggd maskin, någon inbyggd processor i någon maskin, så är det mycket mindre. Men i vilket fall som helst, man brukar dela upp det här minnet i ett antal delar. Och vi har någonting som kan kallas textsegmentet här. Vad innehåller det då? Jo, det innehåller de här körbara programinstruktionerna. Och varför har man dem på ett separat ställe? Jo, det är för att de ska ju normalt inte ändras. Så har jag ett system med read-only memory som inte går att ändra, så kan jag lägga programkoden där, alltså den körbara koden. Har jag ett system där man kan välja om det vanliga primärminnet får skrivas eller inte skrivas, ja, då kan jag ju sätta det här segmentet med den körbara koden som read-only, för att normalt så ändrar man inte i det körande programmet medan man kör. Även konstanter som textsträngar som ska skrivas ut av programmet och inte ändras kan ligga i det här. Så att jag skriver kod och konstanter skriver jag här. Sen har vi statiska data. Och vad är statiska data då? Ja, det är data som finns under hela programmets körning. Jag menar inte konstanta data med statiska data, utan statiska data är data som finns på en viss plats. Har vi ett vanligt C-program till exempel? Ja, om jag har en global variabel som alltså är deklarerad utanför en funktion, eller för den delen en static deklarerad variabel inuti en funktion, ja,
då är de statiska. De kan ändras under programmets körning, men de finns hela tiden på ett visst ställe i minnet. Från programmets start tills det avslutas. Eller jag ska säga från processens start tills den avslutas. Och då har vi plats för statiska data här. Vad finns det då mer för data förutom statiska? Jo, ni känner ju till stacken. Att kör jag ett C-program eller ett program i de flesta andra vanliga programmeringsspråk och anropar en funktion. Ja, då har ju den funktionen en del lokala variabler och de ska ligga någonstans. Och det har man en stack så att för varje funktion som anropas så reserverar man lite plats på stacken. Och stack är ju det engelska ordet för trave, en snyggt staplad trave. Så här har vi stacken. Och vad är det man travar på stacken? Jo, det är det man kallar för aktiveringsposter eller stackframes. Varje funktions egna lokala data, alltså vanliga lokala variabler i en funktion. Och lite annan information som behövs för att köra funktionen. Ett annat engelskt ord som betyder trave är heap. Men då är det mer en osorterad hög. Och det har vi också här. Här nere så skriver vi heap. När man allokerar data med malloc i C, ja, då lagras det här allokerade utrymmet på heapen. Så att heapen är malloc-data. Eller om man kör C++ så kallar det för new. Eller i Java där det också heter new. Eller vad man nu har för språk man jobbar i. Och ni ser att från början vet man ju inte hur stor vare sig stacken eller heapen kommer att vara. Om man inte har kunnat göra någon speciell analys av programmet. De statiska data, ja, de fanns ju från hela tiden medan man kör programmet. Så de har en fix storlek. Men stacken, för varje nytt anrop till en funktion man gör. Och det kan man inte säkert veta innan programmet körs hur många det kommer att bli. Så får man mera plats på stacken som behövs. Och heapen, ja, ändrar ju storlek allt eftersom man allokerar mer data. Så att både stacken och heapen växer. Så därför kan det vara bra att lägga dem på olika ställen. Till exempel i början av minnesadressrymden. Och i slutet. Och sen får de växa mot varandra på det här viset. Det betyder att vi har en massa tomrum i mitten. Och det skulle ju kunna vara minne som man bara har lämnat oanvänt. Eller om man jobbar med virtuellt minne, då är det där minnesadresser som inte finns egentligen. De är inte, som man säger, mappade till något fysiskt minne. Det är tomt och minnesadresserna är inte giltiga. Det är först när stacken eller heapen växer så att den platsen behövs som man allokerar minne. Men det där kommer vi att prata mer om sen när vi pratar om virtuellt minne. Så att vi lämnar detaljerna här. Vi säger bara att det här är minnet för en process. Sen finns det ju mer saker som hör till också att i processorn, jag ritar en processor här då, så finns det ju register och programräknare och sånt. Och det är också sånt som hör till processen. När en process skapas i datorn så från och med det så kan den befinna sig i ett av flera tillstånd. Och låt mig rita en bild till. Vi tänker oss att när processen precis har skapats, då är det en ny process förstås. Vi kallar den att den befinner sig i tillståndet ny. Då håller vi på och bygger upp den så att säga. Vi allokerar hur mycket minne den ska ha och sådana saker. Och när vi är klara med det, då byter den tillstånd så att den nu befinner sig i klar eller färdig tillståndet, alltså inte betyder sen att den har kört klart utan den är redo att köra. Vi kan kalla det för redo också, eller ready på engelska, ready state. Nu är den redo att köra. Låt mig ändra mig här och inte kalla det för klar utan låt mig kalla den för redo. Det är mer likt engelskans ready. Ja, vad händer sen då? Ja, processen ska ju köras och operativsystemet tilldelar processortid till processen. Har vi bara en
processorkärna i systemet, ja, då är det ju den vi får köra på. Alla processerna får dela på den. Har vi flera kärnor som i många moderna vanliga datorer, så kanske det finns flera lediga processorkärnor som man kan låta processen köra på. Så det vi gör är att vi, eller rättare sagt operativsystemet, drar igång processen på en processorkärna någonstans. Och då befinner den sig ju i tillståndet körande, eller running på engelska. Och då håller den på att jobba där på processorn tills den inte ska köra mer. Och varför skulle den plötsligt sluta köra? Ja, en variant är ju att den är färdig. Den har kört klart. Och då har man ett anrop till exempel till operativsystemet, ropet exit i Unix. Eller så kan det hända andra saker. Har vi inte tillräckligt många kärnor för att alla processer som vill ska kunna köra, ja, då vet ni att ett operativsystem som är av timesharing-typ, då låter man ju processerna turas om och köra på kärnan eller på de kärnor som finns. Och då kommer operativsystemet att lite då och då avbryta den körande processen och lämna över till någon annan. Så att det kan hända så här att operativsystemet avbryter. Det som på engelska heter interrupt, eller avbrott på svenska. En annan sak som kan hända, det är att processen vill mata in eller mata ut data. Om man till exempel ska läsa lite data från en fil på disken, då vet ni att diskar och även SSD:er är extremt långsamma jämfört med primärminne och processor och sånt. Och det man gör då, inte att processen ställer sig och väntar på att det ska komma data från den där superlångsamma disken eller SSD:n, utan det hade ju varit lite ineffektivt, så då hade den fått stå och köra på processorn. Är det klart än? Är det klart än? Är det klart än? Istället så säger den till operativsystemet, nu vill jag läsa, och då kommer operativsystemet att placera den där i en väntekö. Så vi byter tillstånd från körande till väntande, eller waiting på engelska. Någon form av IO, eller det skulle också kunna vara att man väntar på event. Händelser ska man kunna kalla det på svenska. Vad då event? Ja, säg att jag har ett grafiskt program som väntar på att användaren ska göra någonting. Ska jag klicka på en knapp, ska jag flytta musen eller så? Då är det ju inte så att det programmet heller ligger och pollar hela tiden i busy wait, som man kallar det. Att den kollar, kommer det någonting på skärmen eller på musen eller någonting nu? Kommer det något? Kommer det något? Kommer det något? Nej, utan den lämnar över till operativsystemet. Och sen då får operativsystemet, när det här händer, starta igång processen igen. Så att vi har ett väntetillstånd här. Och om det är flera processer som väntar på samma sak, till exempel en disk som ska leverera data, ja, i så fall så har vi flera stycken som är i en kö. Men det tar vi mer sen om sen. Nu väntar den här processen. Den finns i väntetillståndet. Och när det här som den väntar på händer, att datat kommer från sekundärminnet, användaren klickar något, ja, då har det hänt någonting här. Och då kommer vi till redo-tillståndet. Jag skriver IO, alltså inutmatning, klar. Eller en event har hänt. Och då kommer vi till redo-tillståndet, ready-tillståndet. Nu är processen redo att köra. Det är inte säkert att den kommer igång och kör direkt, för att det kan ju som sagt vara så att det inte finns lediga resurser att köra på, ingen ledig kärna. Då är det någon annan process som håller på att köra, då får man vänta på att den kanske inte blir klar, men så småningom, som vi sett här, att operativsystemet avbryter den. Och det som kommer att hända då är att den här pilen här, när vi operativsystemet byter från redo-tillståndet till körande-tillståndet. Och det här är ju någonting som operativsystemet måste
med ganska stor noggrannhet välja vilka processer som ska köra när. Och det där kallar vi på engelska för scheduler. Eller på svenska för schedulering. Schemaläggning kan man säga också, att operativsystemet schemalägger vilka processer som ska köra när. Och då har vi det här tillståndsdiagrammet här. Som ni kanske har sett i någon annan kurs. Jag skriver tillståndsdiagram. För en process. Det är ju det som vi har ritat upp här. De olika tillstånden. Ny, redo, körande, väntar och färdig. Om man vill rita upp det här med processer som startas och stoppas av operativsystemet på ett lite annat sätt, så kan man göra det med en tidsaxel på det här viset. Jag ritar en tidsaxel. Tiden. Och här på den här axeln som blev väldigt snev, gör om det där. Ja, det var inte så mycket mindre snev. Här så tänker vi oss att vi har en process. Jag kallar den process 1, så kan man ha fler processer sen. Den skapas och är igång och kör här. Ja, i alla fall. Vi har en körande process här. Och sen händer någonting som gör att den inte kan köra längre. Det kan vara att operativsystemet tycker att nu har du kört så länge, så att nu är det någon annans process tur att köra. Så att den får jobba lite. Eller det kan vara att den har kommit fram till att den behöver läsa någonting och vänta på att det ska komma data från disken. Så att vi avbryter här. Och vad händer då då? Ja, vi måste ju spara undan en massa saker. Till exempel, var någonstans i processens körbara instruktioner vi befann oss. Så operativsystemet kommer nu att spara undan alla de sakerna till någonting som vi kallar processkontrollblocket. Process control block. Man kan kalla det för taskstrukt också. Det är alltså en datastruktur i operativsystemet som innehåller information om processen. Och vi ska titta lite mer på det sen. Men nu är ju plötsligt processorn ledig. Och om vi då har en annan process som kanske startar nu eller kör, som, ja, låt oss säga att den startar nu. Ja, då kan den komma igång och köra. Tills den inte får köra längre. För att den ska läsa data, eller för att den väntar på att användaren ska klicka med musen. Eller kanske för att nu är det någon annans process tur att köra, så att alla får köra lite på processen. Och vad händer då då? Jo, då sparar vi undan dess data i den processens taskstrukt eller processkontrollblock. Och om vi vill fortsätta att köra process 1 här, ja, då får vi läsa tillbaka från processkontrollblocket här för process 1. Till exempel var någonstans det var vi var den plats i minnet som lagrar körbara instruktioner. Och så kan vi börja köra igen. Så att här kan man då byta mellan olika processer. Eller operativsystemet gör det där. Jag ska också säga att det här kan vara ganska korta tidsrymder. Kanske en tiondels eller en hundradels sekund som varje process får köra. Kort skriver jag här. Har vi inte tillräckligt med kärnor i datorn så att alla processer som vill kan köra, ja, då måste de som sagt turas om. Och då blir det ett antal millisekunder. En tiondel sekund är 100 millisekunder. En hundradel sekund är 10 millisekunder. Som man kör. Datorn är ju snabb, så det går ganska fort att göra det här jobbet att byta mellan flera processer. Men det är inte jättesnabbt. Det är ju en del jobb med att flytta data fram och tillbaka, och kanske det kommer att krävas att man mappar om minnesinnehåll och saker. Det kan vara ganska mycket som måste göras. Så man vill inte ha för många sådana här processbyten. Och ett sånt här processbyte, det kallas en
context switch. Låt oss titta lite mer på processkontrollblocket. Det var ju operativsystemets datastruktur för att hålla reda på information om processen. Den innehåller ett antal saker. Till exempel har vi för det mesta ett processnummer. Process-ID. Ni kommer kanske ihåg att vi pratade om processer i Linux och hur man kunde få processens nummer med anropet getpid. Det är en sak som vi har. Sen har vi också vilket tillstånd, alltså vilket state i den här tillståndsmaskinen eller state-maskinen som processen befinner sig i. Vi har programräknaren, alltså vilken minnesadress är det vi håller på och kör just nu. Vi har, förutom programräknaren som är ett register i processorn, så har vi andra processorregister. När processen slutar köra på processorn, ja, då måste vi spara undan processorregistren och annan processor state, alltså om man har flyttalshanteringsflaggor och vad det kan vara för någonting. För det måste man ju ladda in sen på nytt när den processen ska börja köra igen. Så det där måste vi spara undan i processkontrollblocket. Vi har diverse information om minnet. Alltså inte själva allt minnesinnehållet, utan till exempel vilka adresser är det som den här processen får använda sig av. Och vi har också information om vilka filer processen har öppnat. Jag skriver öppna filer. Det där är lite komplicerat sen att få det att funka tillsammans med andra processer som läser på samma filer och sånt. Så vi kommer att titta lite mer på det senare i en annan lektion. Men det här är ganska mycket av grunderna för processkontrollblock. Jag ska ha mer en sak till här. Scheduleringsinfo. Alltså schemaläggningsinformation. För schemaläggaren, till exempel, kan olika processer ha olika prioritet. Något långsamt beräkningsjobb som ligger i bakgrunden och kör i flera dagar, ja, det kanske man vill ha ganska låg prioritet på. En styrprocess som styr, låt oss säga, rodren på ett flygplan och har realtidskrav på sig. Och den har ju helt andra krav på att den snabbt ska kunna köra. Så att olika prioriteter och annan scheduleringsinformation har man också med i det här processkontrollblocket. Låt oss titta lite på den här taskstrukturen eller processkontrollblocket för Linux. Och då har jag på min dator här nu definitionen av hur den strukten ser ut. En strukt i C är ju en post som kan innehålla ett antal olika typer av data. Och låt mig då ta den riktiga, Linux är ju öppen källkod, och på datorn här så har jag ju källkoden för Linux-kärnan och bland annat den här den här filen som heter schedule.h som innehåller processkontrollblocket. Och låt mig dela den. Här ska vi se. Här har jag då i en editor tagit fram filen som sagt heter schedule.h. Det är själva definitionen av processkontrollblocket, eller taskstrukturen som de kallar det. Och tittar vi på antal rader så är det 2000 rader i den här filen. Och på ett riktigt operativsystem som ska göra ganska avancerad hantering av processer så är det ganska mycket data som måste hållas reda på om varje process. Och bläddrar jag ner så dels har jag en massa andra struktar som finns kanske på andra ställen. Jag har en massa defines här. Men söker jag efter strukt, task, strukt. Och ni känner ju igen hur man i C-program definierar en strukt. Och det här är början på struktdefinitionen. Vi har först en strukt som heter thread-info. Vi ska se om den finns definierad i den här
filen den också. Nej, den finns i en annan fil, men uppenbarligen så innehåller den lite information om tråden. Vi går tillbaka till taskstruktdefinitionen här. Här har vi tillståndet, state. Ni kommer ihåg den här tillståndsmaskinen med olika tillstånd. Minus ett kan vi inte köra, noll kan vi köra och större än noll, då står den still av någon anledning, stoppad. Vi har lite randomisering här, det har att göra med säkerhet att man inte ska veta riktigt var någonstans i minnet processen finns om man är hacker och ska leta efter saker. Sen har vi en pekare till stacken. Vi har ref count, ja den här är referensräknad, det är ett sätt att veta när man kan ta bort den när den inte behövs längre. Vi har lite flaggor, vi har ptrace som har att göra med om den här processen är tracead. Ni kommer ihåg programmet strace som skriver ut alla systemanrop. Och vi har en massa andra saker, till exempel CPU. Vilken av CPU-erna, eller normalt så är det olika CPU-kärnor inom samma krets, men de räknas då som olika CPU-er. Och vi har en del andra saker, om jag bläddrar ner lite grann här längre så, där har vi prioriteten. Vi har lite ytterligare varianter på prioritet, statisk och normal, och realtidsprioritet om man kör realtidsprocesser. Scheduleringsklass, alltså vilken typ av process är det här för scheduleraren, för schemanläggaren, och så vidare. Och om jag söker efter parent här, så här ser ni att vi har en pekare till real parent. Och parent om den här första processen har dött. Och vi har lämnat över till en annan process. Jaha, vadå då? Jo, ni kommer ihåg fork. Vilken annan process var det som den här processen skapades av med hjälp av fork? Och vad behöver vi veta det för? Ja, sen när man gör wait och sånt, då måste man veta vart ska jag meddela att den här processen har avslutats. Och vi har också en lista med barn, alltså processer som jag har startat från den här. Och vi har siblings också, vad är det då? Ja, om man har flera processer som startats av samma, då är de syskon med varandra, siblings. Och annan information som operativsystemet måste ha då, för att det här med fork och wait och liknande ska fungera. Och den intresserade kan bläddra vidare bland de andra 2000 raderna här som bara är definition på vad som finns i den här taskstrukten i Linux. Ja, nu vet vi vad en process är och vi har tittat på vad operativsystemet behöver göra och vi har tittat på taskstrukten. Nu ska vi prata lite mer om skedulering eller schemaläggning. Hur operativsystemet väljer vilken process som ska köra när. Och då är det ju förstås så att man vill byta mellan processer så lite som möjligt. Det var ju rätt mycket jobb att avsluta en process, ta innehåll från processer och så, skriva ut i den här taskstrukten. Och sen den andra processen, då ska man läsa tillbaka från taskstrukten. Den ligger i primärminne, men det ska kopieras tillbaka till processorn. Och det är mycket långsammare än att bara köra vidare förstås. Det vill man minimera. Kanske har man också realtidskrav om man har ett operativsystem som klarar av sånt. Som kräver att vi måste få vissa processer måste hinna köra klart sina saker inom en viss tid. Och allt det här jobbet görs av schemaläggaren eller scheduleraren, eller vi kan kalla en processschedulerare också. Men jag nämnde att det fanns ett antal köer i operativsystemkärnan med processer. Och låt oss då titta på hur det där ser ut. Vi har en kö för de processer som faktiskt kan köra och det brukar man då kalla för ready queue.
eller redo-kö kallar jag den för, men jag skriver ready för att man inte ska tro att det är redo-kön, med kön med saker som ska göras om eller något sånt där. Och det där är typiskt gjort som en länkad lista. Här har vi då den första processens processkontrollblock. En annan process som också är redo att köra finns här, och en tredje som är redo att köra finns här. De där tre processerna är redo att köra. Sen har vi, det är ju egentligen inte en kö, men de som faktiskt är igång och kör nu. Har vi bara en process att köra, ja, då är det ju en enda process som kör åt gången. Har vi flera så har vi flera stycken. Så att vi har ju en sån här running per processorkärna. Och har man hyperthreading som har duplicerat en del av processorns hårdvara, så kan man ha flera processer som kör på samma kärna. Även om de inte blir riktigt lika effektiva som att ha... eller det ska jag förresten inte lova, att hyperthreading faktiskt klarar av att köra flera processer med olika minne, kanske är det bara trådar. Det får jag nog återkomma till om hur, exakt hur hyperthreading funkar. I alla fall, vi har åtminstone en running per kärna. Om vi nu har fyllt upp alla kärnorna. Vi har i alla fall en running per kärna som faktiskt kör. Sen har vi köer. Om jag väntar på disk. Jag kallar det för en diskkö. Ja, det här är de processer som ska läsa från disken och står och väntar på att det ska komma data från disken. Det är också en kö. Och för varje hårdvaruenhet som vi väntar på så har vi flera stycken då. Säg att vi väntar på data från terminalen. Alltså användaren kan skriva på tangentbordet. Ja, då har vi en kö för det. Och så vidare. Så vi har ett antal köer här. Så det är också en viktig del av operativsystemet att hålla reda på köerna. Och vad gör man då när till exempel den här körande processen har kört slut på sin time slice? Den har kört sina 10 eller 100 millisekunder eller vad det är, och nu måste vi byta till en annan. Jo, då flyttar vi förstås den till slutet på redokön här. Och den flyttar jag dit. Och den som ligger först i redokön flyttar jag hit, och så att vi kör den istället. Och nu ser det ut som att jag har flyttat runt själva de här struktarna i minnet. Men det jag gör är att bara flytta runt pekarna. Så att om vi backar tillbaka lite till innan jag började kladda här. Så det som jag på riktigt gör är ju snarare då att jag tar den här pekaren. Flyttar den dit. Jag tar den här pekaren. Flyttar den dit. Och jag tar en pekare därifrån och flyttar dit. Så att nu så redokön är numera den och den och den. Och running är den där. Och det här är kanske det viktigaste data som operativsystemkärnan håller reda på. De olika köerna av processer och deras processkontrollblock. Ja, låt oss då titta lite på olika typer av skedulering, alltså schemaläggning. Och hur processor, eller inte processorkärnan, operativsystemkärnan gör det. Och då finns det ett antal olika algoritmer som man kan använda sig av för att välja vilken process tur det är att köra nu. Och om det inte är någon konkurrens om kärnorna, om vi har fler kärnor hela tiden än processer som behöver köra, som befinner sig i den här redokön eller runningkön, ja, då är det förstås bara så att man låter dem köra tills de är klara. Eller alternativt då, tills de gör ett vänteanrop av något slag till operativsystemet, så att de vill ha data någonstans ifrån och måste vänta på att det kommer. Men det finns ingen anledning att bara stoppa en process bara för att, utan det är när flera processer delar på samma kärna. Och förr i världen var det så att varje dator hade
en processor som man kunde köra en process åt gången på. Nu har ju nästan alla datorer flera kärnor, även till och med mobiltelefonen har flera kärnor, så att man har fler att välja på. Men ändå så är det ofta så att man har fler processer igång. Och nu ska jag inte säga processer där, utan där ska jag egentligen säga trådar, men det kommer vi att prata mer om sen. Vi låtsas tills vidare att varje process bara har en enda tråd. Varje process, så länge vi har fler kärnor än processer så är det inga problem, men ofta så har man fler, eller ofta har man fler processer än vad man har plats på kärnorna. Och då måste vi välja vilken process som ska köra. Och då finns det ett antal olika varianter på algoritmer här. Och låt mig då dela ut en whiteboard. Om vi har fler processer än vad vi har kärnor som vill köra, så behöver vi välja. Och då har vi scheduling eller scheduleringsalgoritmer som operativsystemet använder sig av. Ligger normalt i kärnan då, men om det är så att vi har avancerade algoritmer och sedan en sån här kallad mikrokärna, då skulle man kunna flytta ut scheduleringsalgoritmen utanför kärnan och låta den köra sin användarprocess. Det vet jag inte hur praktiskt det skulle vara att göra det, men har man avancerade processer kanske en del av jobbet kan göras i användarprocessen. I alla fall, enklast. First come, first served. FCFS betyder helt enkelt att den första process som vi startar, den får köra klart. Och om vi har andra processer som startas sen senare, då får de vänta på sin tur tills den första är helt färdig. Det där skulle ju vara lite dumt om den här förstkomna processen har IO, det vill säga den ska läsa eller skriva på disk eller på nätverket eller på skärmen eller terminal, läsa från tangentbordet. Och därför kombinerar man det normalt då med det som kallas IO yield, in utmatnings ge upp. Det vill säga när den får, när processen ska läsa någon data någonstans ifrån, så lämnar den över till någon annan process så att den inte står och väntar tills den är klar med det. Sen har vi nästa algoritm, round robin. En i taget, de turas om att köra i det vi kallar timeslicer. Och då är det så att en tiondels till en hundradels sekund, eller andra annorlunda uttryckt, 10 millisekunder till 100 millisekunder. Och ni kommer ihåg det här med kontext switch. Det tar 0,1 till 1 millisekund. Så att man vill ju inte göra för många kontext switchar. Å andra sidan så om man har väldigt långa timeslicer, låt oss säga 3 sekunder, det skulle vara superlångsamt. Ja, det betyder ju att när någon annan process vill göra något så måste den alltid vänta i 3 sekunder. Byter jag för ofta, ja, då blir det mycket tid som går åt i kontext-switcharna. Men round robin är typiskt sådana timesharing-algoritm. Man turas om och kör en i taget. Shortest job first. Operativsystemet kollar på vilka processer vi har som ska köras. Och om den vet om hur lång tid varje kommer att ta, den har någon form av uppfattning om tiden som det kommer att ta att köra det här. Och då lägger man de kortaste först, så får de köra klart. Då får ju långa processer vänta lite längre. Men det gör kanske inte så mycket. Det här är ju svårt att göra om man inte vet hur lång en process kommer att vara. Ta ett vanligt operativsystem som Windows eller Linux. Om jag startar ett program där, hur kan operativsystemet veta hur lång tid som är kvar? Det kan det ju normalt inte. Så att då går det ju inte att köra shortest job first. Utan det här är ju mer den här lite äldre varianten på operativsystem som hade batchjobb. Man gav ett jobb till den och så sa man att det här kommer att ta sig och så lång tid, och så fick den köra klart.
En annan variant på samma sak är shortest remaining time first. Det är egentligen samma sak, men istället för det kortaste jobbet totalt och att det får köra klart, så om man vet hur mycket tid som är kvar, inte den totala tiden, så kör man den först. Men även den där betyder ju att man måste veta, operativsystemet måste veta hur lång tid som är kvar, och det kan man ju normalt inte göra. Så att det här är mer intressant för, låt oss säga, realtidstillämpningar där man har fixa jobb som man vet hur lång tid de kommer att ta att göra. Då kan man kanske använda den här algoritmen. Sen har vi olika typer av vad vi kan kalla adaptiva algoritmer som tittar på, ja, hur lång tid har den här processen kört hittills? Hur mycket har den stått och väntat på IO? Hur länge har den kört innan den gör nästa IO request? Och så vidare. Så jag skriver adaptiva algoritmer. Mer komplicerade. Man har kanske feedback-köer, det vill säga när processen gör någonting så lär sig operativsystemkärnan av vad den har gjort och schedulerar baserat på det. Och en sista sak här, det är slumpmässiga algoritmer. Lotteri-schedulering kallar jag den. Man bara slumpar vilken algoritm som ska köra, eller inte vilken algoritm utan vilken process som ska köra. Och vet man inte något som gör att man kan fatta bättre beslut om schedulering, så kanske det är enklast att slumpa fram. Då får man ju kanske kombinera det här med någon typ av garanti att någon process av ren otur inte blir stående och aldrig får köra. Ja, vilken av de här processerna är bäst? Ja, det går att bevisa att om man ska minimera den genomsnittliga väntetiden, då är det faktiskt shortest job first som är bäst. Men tyvärr så gick ju den inte att använda, sa vi, för att man vet normalt i ett vanligt operativsystem som Windows eller Linux inte hur lång tid ett jobb kommer att ta, så att det går inte att använda det. Men har man inget annat så, eller det som funkar i verkligheten ska jag säga, det är adaptiva algoritmer, att den lär sig av tidigare beteende för varje process och baserar sin schedulering på det. Ja, sen kan man förstås prata väldigt mycket mer om processer, och man kan prata om hur processerna kommunicerar med varandra. Man kan prata om hur processerna synkroniserar mellan varandra, det vill säga hur de samarbetar. När process A är klar med data som den ska lämna över till process B, hur kan process B veta när det är dags att köra? Man kan tala om kommunikation inte bara mellan processer utan mellan processer på olika maskiner som kommunicerar genom ett nätverk och så vidare. Det finns jättemycket att säga om processer, men det här är grunderna för hur det hanteras i operativsystemet. Processkontrollblock, schedulering och de här olika tillstånden som varje process kan befinna sig i. Och så de olika köerna som finns i kärnan med olika processer. Det är grunderna. Sen ska vi prata om trådar, men nu är det slut för den här gången.